hållbart pensionssparande. Tror du på det eller? Kommer du ihåg de här? Jag har för mig att du hade en ganska schysst samling. Ja, det var länge sedan. Mm. Men så kom internet. Mm. Och bye bye CD. Precis. Och det är det som hållbart pensionssparande handlar om. Att förstå vad som kommer. Och är det en sak som är säker så är det att klimatet kommer att bli viktigare. Mm. Och därför satsar SPP på företag som är sparsamma med sina och världens resurser. Men kan det verkligen löna sig? Ja, det är ju det kan. För oss och för klimatet. Hälften av pengarna på världens börser är pensionspengar. Hur ditt företag väljer att spara spelar roll. Kom igång med hållbart pensionssparande på spp.se/pension.